från att egentligen ha varit bara fysiska utbildningar fick vi ganska snabbt ställa om här då under förra året till webbinarier i och med pandemin, att det inte gick att träffas fysiskt längre. Webbinarier säger du, kan du inte berätta lite hur, vad är det för typ av webbinarier då? Ja, man kan få hjälp med att lära sig att betala med mobilen främst. Vi håller också på att ta fram en utbildning där man kan få lära sig att betala med datorn. Men den vi har nu, den är mest inriktad på att man lär sig att betala med mobilen. Och mobilen kan man ju använda till jättemycket saker idag, inte minst betala med. Man kan blippa, man kan swisha, man kan betala räkningar, massa olika saker helt enkelt. Så det är det vi fokuserar på i den här utbildningen. Jag kan visa, för jag har några bilder från utbildningen. Så till exempel så går ni ju igenom BankID och verkligen detaljerat med skärmbilder hur man gör. Och sen så den här att betala räkningar med QR-koder. Så att man märker att det är väldigt välarbetade webbinarier med mycket bildmaterial. Och jag tänker att det är väldigt bra för deltagarna som är med att få med sig de här bilderna som minnesstöd. Det handlar ju mycket om att alltså det mobila bank-ID kan man ju säga är grunden för allting. Har man inte det så är det jättesvårt att göra. Alltså det funkar inte att göra en digital betalning. Och många av dem som kommer till våra utbildningar, de måste ju också stöd och hjälp med såna här saker som att ladda ner Apple ID och Google Play-konto och såna här saker då, beroende på vad man använder för mobiltelefon. Så att vi har liksom försökt få med hela ledet där, alla steg för att man ska kunna börja betala digitalt med sin mobil. Vi tar ju emot mycket feedback från våra deltagare och vad de berättar för oss då, vad de kanske söker mer av eller tycker är svårt och sådär. Så sen utvecklas ju betaltjänstmarknaden hela tiden också. Vad är ett typiskt vanligt problem som kan vara klurigt eller svårt då? Man kanske har lite svårt med, alltså mobilen är ju ganska, det är ganska smått, man kanske inte ser så bra. Det är svårt att knappa in saker. Man vet inte riktigt hur man gör när man laddar ner de här apparna. En sak som vi frekvent stöter på, det är det här att man måste uppdatera sin telefon med jämna mellanrum. Systemuppdateringar, för att om man inte gör det, då ställer bankerna idag sådana säkerhetskrav att man kan inte använda en gammal programvara i sin telefon. Det är väl en typisk grej som vi stöter på ganska ofta. Vem får vara med på de här kurserna? De är öppna för alla, men vi jobbar ju mycket mot pensionärsgrupperna då. Vi jobbar mycket mot PRO, SPF, SKPF. Vi nämner då att de här utbildningarna finns och de är jätteduktiga på att sprida det här i sina nätverk då. Vi har ju fått förfrågningar från andra län också om att vara med, så att det är ju jättespännande. Vi får förfrågan om dagen här från Skellefteå, en SPF-förening där som ville vara med. Så att det är ju helt okej för andra att anmäla sig också då. Så att vi hoppas ju på att det här ska spridas.